PF nummer 2 nu då, så har vi gjort klart tabellen genom att fylla de tomma rotorna med positiva tal. Så har vi ju x upp till 2 är lika med 16. Då tar vi roten ur av detta, av denna, så har vi ju x är lika med 4. Så skriver vi 4 där. Tar vi roten ur av x. Då gör vi också på andra leden. Så har vi roten ur x är lika med 2. Skriver vi 2 där också.